Och en fin där räddningen, Jansson är också det. Tryckas upp. Och där, Ali kommer fin läge, Jansson. Stark här då. Eriksson. Andersson, Eriksson igen. Kan han få ett skott, han kommer förbi! Jansson räddar och blir göra på något sätt. Lyckas få över valen då, skottet. Bra, gör räddningen. Andersson kommer fint läge, men Jansson slänger sig med huvudet. Men så stoppar man där emellan. Lans, kan man få ett kort där också. Jansson hittar angreppet. Silva, fint delikat lopp. Ser man kan göra mål här också, men... Trots det. Det är kronos mycket. Det är Johan, man kör en utspel. Man kommer back. Lans upp ett läge nu, men räddning Jansson. Ser man vända här, tjugo över. Snabbt till Fem Smajlovic. Så han skjuter! Zachrisson vidare till Silva, kan han avsluta? Den här. Det är såklart kul att se, kul för spelarna. Jansson i målet, där får man det. Helt rätt spelare att vara på att byta bången där, Simon Köklund i Dångens. Här kommer kontringen, här kommer friläget mot Jansson som kommer ut och räddar. Furublad på små ytor, tar sig ändå fram. Två mot ett läge, bollen ligger. Åh, det är inte långt ifrån att lugna. Jansson och Johannesen rakt på Tjeckron. Jansson får vara med där. Johannesen. Bångens mot Lundqvist kan peta för Gonsalves. Jansson får, kan hålla emot. Och Tubby på sig också. Håller fortfarande bollen, Bångens. Gonsalves. Trodde att han hade mer yta. Gonsalves skjuter och Jansson redan. Han får tillbaka bollen också, Falk. Johannesen. Så nära den här kontringen. Jansson är med i målet. Inge här nu, hittar läget till slut. Jansson är ju klart först. Furublad ber om ursäkt till det. Johannesen. En duell till. Och Tjeckrono. Där är Insson. Furublad in. Johannesen och Furublad. Men Jansson står i vägen. Furublad hugger på nästa. Mot Olsson, gräver fram den här bollen, Bångens, Jansson är ute, målet är nästan öppet, Falk vrider, vänder, skjuter på Olsson, Coronado, Jansson med räddningen. Bra läge, fitta skott en gång, två gånger, chippar i turen. Inte helt nöjd med det. Långt utkast, Jansson röstar, håller ifrån, två spelare på tillfället, slår in den. Hitta skott, skjuter den rakt upp inne! Långt lyckas vi Jansson, fiftar till Johansson. Vad gör han? Jansson långt ute! Krockar in i Kirak som slänger sig där. Ja, missförstånd här nu. Valky kommer med mycket folk. Han får vänta skott, gör han en ring Jansson. Bollen upp här till Marra. Ensam mot Jansson, försöker dra den mellan benen. Men Jansson! Ja, fel pass här. Vi har så långt ute. Gå på boll. Falki. Ja, fyrräddning igen av Jansson. Över till Ayala. Passar till Chirac. Passning över. Bara räddning Jansson. Ja, byta. Falki, han hinner med. Skjuter! Det är nice. Bra skott. Craig Stevenson, eller Jonas Reich. Kommer inte passa lite på benen. Möjligen, då är det sen. Där har vi också.
Han skjuter, men inga problem för Viktor Jansson. Johansson. Här i kantsteg hos Alves. Jansson är långt ute och räddar den! Stureblad står upp den. Genell. Trick passar inte så bra. Genell. Andra gången. Han är långt ute där, Jansson. Och ja, lite dumt byte där för IFK Göteborg. Och Gullestad får en farlig möjlighet med räddning av... Ja, här blir ni till Bittabången istället. Jansson räddning. Se vad han vill göra, det är skott! Räddning Jansson, kronan andra boll. Stureblad klubb. Stureblad, se vad han kan göra här, Jansson långt ute. Han har stannat andra bollen på Skalle Olsson. Ben Albert Hansson! Räddning Jansson. Ängbär en sarr och Brian Johansson verkar så... Vi är en gång till två, avslutet, räddning Jansson. Rossi. Långt nära mål, tycker stå den mellan Jansson spelade och lyckas inte där. Ja, vidare till Gullestam Jansson. Tar han också en egen retur. Ja, tappar man där, Fureblad. Ja, tre mot en här. Torslanda vet dig, Fureblad och Åsson eller varandra. Ja. Det är ett farligt skott och Viktor Jansson får rädda. Nilsson ser vad han vill göra, kommer långt ut och skjuter också. Snabbt igångsatt på Skalle Olsson. Finns Majlovic, Jesper Nilsson långt ute. Spelar han Skalle Olsson på Salvest, en gång, två gånger! Vänster, Jansson långt ute. Lite många som är helt! Jansson, långkast mot Tahiri, nickskarvaren in mot Engberg, vilket mål! Volleyskottet, rakt i vänsterkrysset, efter ett härligt utkast av Jansson, nickskar av Tahiri och Engberg med högervolleyn. Här kommer han i alla fall, skottfintar, Gashi med skottet, Jansson med en jätteräddning. Lundqvist med sinsparken, Söderqvist med skottet. Han avancerar in i mitten, ner till Gashi, Gashi mot Jansson. Och Smajlovic kan klacka upp den på läktaren. Just nu 1-1 alltså. Här kommer Rajsi i skottet. Jansson i vägen. Smajlovic klackar. Rajsi här nu, omställningsmöjlighet. Rajsi skjuter. Jansson i vägen. Bollen går ut över sidlinjen. Hörnan kommer. Skriker mycket. Jashi går in i mitten, provar skottet. Skottfintar gör han. Hur kommer han konstigt skottet? Det gör det. Yashi, skottet. Rajsi in skottet, Jansson, härlig räddning. Skottet, Yashi, stenhårt. Janssons räddning, desto bättre. Sjunger upp den på det här sättet. Checkrun går upp i nektuellen, misslyckas. Jansson flyger ut. Men härlig räddning. Jag släppa in nu ett mål mellan Jokens. Christian ligger till inne. Och där har vi hittat det fram! Vilket läge! Det är en otrolig passning från Christian Legers. Nu ett mål mellan Jokens. Christian Legers inne. Nu har vi hittat det fram! Vilket läge! Det är en otrolig passning från Christian Legers. Variant här, det blir Sköld. Tillbaka in i mitten! Och där var IFK Göteborg. Ja, Engberg igen. Ifan Delimediacher som försöker. Ja, han har riktigt fina skott. Både höger och vänster, så att får han skottläget kommer han att ladda sig. Så att det är som du säger, det är det taktiska. Bra boll där. Sköld, målvakten kommer ut. Styr undan. Och det, nu kommer Svedberg. Och Svedberg får läget. In mot Engberg. Tre mot två. Resevic spelar. Här har Svedberg. Och vilken räddning. Med räddningen. Ja, han håller i... Nere siffrorna här. Nej, Viktor Jansson är en otrolig målvakt. Jag tycker att här borde man haft lite mer kyla och tagit upp bollen lite över en liten shift eller spelat tillbaka någonting där. Ja, nu dessutom en ny boll och det där är skarv från Svedberg. Återigen att hålla avstånd. Oj, det attackeras. Situationen igen. Nej, inte alls farligt. Jag tycker det är absolut att... Nu då, här kommer Lundberg.
mitten och det där är nära Anders Svedberg. Skottet då, det är enkelt för Jansson att klara. Pratade lite för mycket. Nu ska vi se Kron här. Kron, räddning där från Viktor Jansson! Ja. Najafi vinner den. Höga skott och räddning Jansson! Najafi. Ja. Jansson. Bojang. Ja, fint Najafi! Svedberg! Jansson räddar den! Najafi kliver förbi Karivar. Vad kan han göra? Hitta passningen bort från stolpen! Men Jansson rättade den igen! Ja, Engberg där. Jarsvart, han skjuter, men Viktor Jansson räddar och firar som fan. Lång boll. Och den tar i stolpen! Han är ifrån det. Isam Abassi. Ja, lyfter den mot målet och Viktor Jansson hinner tillbaka. Det där är väl uppfattat av Inme. Försvinner ut i de där reklamskyltarna som står lite farligt placerade. IFK Göteborg hade stora problem i det. Ayoub Abassi. Ja, hyfsat försök därifrån. Han är stark i sina vändningar och Mäntykorpi skjuter från IFK Göteborgs pivotspelare för att sedan komma 3-3. Ja, där är det väldigt nära. Det är Mäntykorpi som är framme och försöker styra. Som vi tidigare såg Nima Kadi variera. Där finns det utrymme. Och framför måla. Där går i stolpen den också. Ja, riktigt nära. Det där målet hade de behövt. Halkojon till Ayoub Abassi. Som provar avslut. Och Viktor Jansson räddar undan till hörna. Det är bra. You should have never doubted me. I'ma work to my last breath. I'ma hustle to my last breath. Yeah, yeah. Yeah, you should have never doubted me. The pain and the struggle followed me. My daddy never not bothered me. And these cold streets made a man of me. Knew a time it'll come, they doubt me. Had to keep them OGs around me. Keep a young, young homie grounded. You never know where your motivation to come from. We do the most with these bras and pops undone. They try to push you aside, you gotta fight some. I had a line on the side and then we ride guns. I want that number one spot, I'm like Icon. I got that beast in my eyes, I'm like Tyson. With my heart and my drive, I know I'm righteous. Keep some ice on me, rock it like bad boy. Once you win, you gon' want more. Set a tree and need an encore. I was down on my last when I found myself. I be a fighter to the end, to my last breath. I got angels all around me, yeah, yeah. I got love all around me, yeah, yeah. I be a fighter to the end, to my last breath. I'ma hustle to my last breath. I got angels all around me, yeah, yeah. I got love all around me, yeah, yeah. I be a fighter to the end, to my last breath. I'ma hustle to my last breath. I came from no quarter waters. Every nigga in my gang unemployed. You fuck around, you must spawn a gang war. I got a old girl and a transporter. Steppin' is a habit, I got Zans on me. I'm hotter than the flame, keep the fan on me. Just be whippin' the Musain with them bands on me. I'ma kill the competition and I'm playin' for keeps. You see water drippin' off me, then catch it. I turn nothing into something, now I'm livin'. You neglected me, you know you shouldn't have did that. They was counting out, you know you shouldn't have did that. You didn't recognize my drive, shouldn't have did that. Now I'm fighting every day, I won't get back. I just wanna be the champ for the misfits. And the one that was saying I couldn't do it. I got angels all around me, yeah, yeah. I got love all around me, yeah, yeah. I'll be a fighter to the end, to my last breath. I'ma hustle to my last breath. I got angels all around me, yeah, yeah. I got love all around me, yeah, yeah. I need a fighter to the end, to my last breath. I'ma hustle to my last breath.
Team Sweden.